ett ställe så såg jag en kille som stod ensam. Så jag gick fram till honom och sa: kan inte du låtsas att du känner mig? Så slipper jag gå med i mitt sällskap och kan stanna här istället. Och han bara kollade på mig och sa, jag vann handen om min nacke och kysste mig. Du är kvinnan i mitt liv, sa han. Den natten sov vi inte särskilt mycket i hans lilla lägenhet. Och så gick det några dagar och jag försökte ringa. Men det var något fel på telefonlinjen för det bröts hela tiden. Men jag tänkte, jag är ju kvinnan i hans liv. Så jag ska överraska honom. Så jag gick dit och ringde på. Men han var inte hemma. Men jag tänkte, jag är ju kvinnan i hans liv. Så jag kan vänta. Och jag hade ju mat och filtar och sådär, så jag bodde där i hans trapp i nästan ett halvår. Tufft. Så en dag så vaknade jag av att någon sparkade på mig och det var han. Nu får du väl ändå ta och ge dig, sa han. Han hade missförstått allt och blivit rädd för mig. Och när jag frågade honom om han mindes att han hade sagt att jag var kvinnan i hans liv, då ringde han polisen. Då ringde han er.